Ja, BK Häcken är stabila som vanligt, eller? Ja, men Elfsborg är inte kattskit alltså. Nej, de har varit helt okej. Ja, Elfsborg är alltid bra framåt. De är alltid bra framåt. Men, när de bytte in, vi har ju varnat lite för... Elfsborg är fyra. De gjorde trippelbyte också. De bytte in Big Dick. Big Dick Per Frick, vilken grabb det är. Och vad tog de in mer? In... Ondrejka, va? Var han startade inte Ondrejka? Nej, Ockels. Ockels, han är också bra. Alltså, de har alltid massa bra yttrar i Elfsborg. Ja, det är sjukt. De har massa. Men det som är sjukt är hur bra lag Häcken har. Ja. Ja, nu har de med, nu har de en ny mittfältare som är helt otrolig. Ja. Men alltså Gustav, som man aldrig hört talas om. Vad heter han? Romeo. Han har talat om Romeo. Ja. Nej, jag har på mittfältet mot Elfsborg. Ja, det har varit skit. Men det är också Gustavsson Rygaard. Så vad är det för mittfält? Mm. Alltså på riktigt, vad är det? Ja, det är sjukt. Det är alltså det, men det är brutalt. Fusk alltså. Ja. Moro. Moro. Nu blir det mål. Han är på bänken. Vänta, han är på bänken. Arvid Brorsson ut. Ja, han är inte fantasy bra. Han gjorde assist dock. Mm. Om du kollar på laget i Mjällby, alla heter, alltså det är det svenska laget jag någonsin sett. Ja, det var det också jag tänkte på. Alltså det är det sjukaste, det är det svenska laget jag någonsin sett. Och alla ser också, alla kan heta Karl i hela laget. Jag tror de heter Karl Svensson. Jag tror att de heter... Ja, har du börjat i fantasy idag? Men de heter ju Henrik Alvin Doa. Alltså det är seriöst. Det ligger 78 i Sverige. Det är väl Morro bara. 78 i Sverige? Ja. Nej. Jo. Hur mycket poäng har du? Jag vet 60... Det gör inte alls. Jag lovar. Inför den här, alltså i... Inför den här omgången. Ja. Nej, men... Alla har tre medelbespelare. Okej, okay, förlåt. 83. Ja, det är för dåligt. Får jag se? Hoppa. Ja, det är riktigt bra. Hur många poäng har du? Jag hade 67 innan idag. Shit. Men vad synd att Mjällby släppte in. Jag hade Rössler som... Jag har också Rössler. Stål och... Fan, hade jag mer? Men idag hade jag... Jag hade Sadik idag. Han har gjort mål. Uh-huh. Jag hade Alexander Johansson. Han har också gjort mål idag. Så jag bara Rössler som... I mitt lag har jag två spelare som inte har tagit poäng. Det är Piotr Johansson. Djurgården. Jag tror han är bluff. Man ska ha Elias Andersson offensivt. Alltså. Kommer bättre. Det är vad heter han? Piotr var riktigt svag igår. Ja, men Piotr är bluffspelare alltså. Nej. Riktig bluff. Men titta, det här är ett fint lag, eller? Får jag säga? Kolla. Ja, du har mycket Malmö där. Jag har noll Malmö också. Jag har noll Malmö. Vecchi också. Han kommer ju spela 12 matcher den här säsongen. Jag tror det spelar ingen roll, men jag byter ut honom när han inte spelar. Jag tror inte Malmö. Har du den där Bussanell? Ah. Cornelius. Han har ju också. Curlingspelaren. Ja, kolla målvakt för mig. Vem kolla målvakt här. Det där uttalande namnet. Vajsakovic. Va, Värnamos. Vadå? Värnamos. Jajamensan, fattas bara. Oj, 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 oj. Oh! Mjällby med 3-2. Du ser här, du ser. Hela, det här. Fint alltså. Men det är också, amen, vet du, det är nu vi, så det här är piken. Vi pikar här. Det kommer inte bli bättre än det här. Mjällby kör nu alltså, de kommer göra mål. Det enda, mitt enda mål i det avsnittet är att du ska uttala Kalmars senaste nyförvärv. Arash. Den är 22 bokstäver. Ja. 22. Mustafa Schnaffanpour. Kommentatorn är bra jobb tycker jag. Ja, oh, jävlar vad han sa det fyra gånger idag. Han vill ju göra en poäng. Han satt och övat framför spegeln ju. Det är inte hans riktiga namn, det som står på tröjan. Han heter faktiskt. Så sa han det fyra gånger. Men det hade ju gått från armhåla till armhåla. Så det hade inte fått plats. Liten skit. Text bara. Vi kör igång. Du får väl ha med en del av det här. Jag gillar ju de här introna som ju bara kör så. Men... Innan du tittar vidare, glöm inte att prenumerera på den här kanalen och prenumerera också på våran europeiska kanal om du gillar europeisk fotboll. Jag vet inte varför du saknas, du som tittar på europeisk fotboll, så gå in och prenumerera på supportkanalen Europa. Tack så mycket för det. Ja, med det sagt då, så vill vi också passa på att tacka för stödet i vår återstart. Båda videosarna över 5000 visningar, massa kommentarer, massa likes och så vidare och så vidare. Det är helt otroligt hur mycket stöd som vi får av er och det uppskattar vi och tar inte för givet. Därför sitter vi här idag. Mm. Bra, jag börjar med att introducera panelen. Nu har du brickan igen förresten. Ja, det har jag. Ja, sluta bara. Ja. Börja direkt tack. Med att presentera Djurgården så som man ska. Det är härskartekniken, märker ni direkt. Exakt. Ni är här på vanliga, sätta på plats direkt. Ja, det är bra, men vi börjar väl om välkomna han som ser till att klippen som ni tittar på levereras till er. Både i tid, men också med kvalitet. Senior Mio. Yes. Kul att vara här igen.
Kul att vara här igen. Vi fick ju lite feedback här på AIK-kanalen. Så att, på grund av det så har vi tagit in någon annan som hejar på ett annat lag. Brukar ofta synas i supportkanalen Europa men gör sin debut här i Allsvenskan. Men det är ju Allsvenskan också som du följer. Mm-hmm. Och det är Djurgården som hjärtat klappar för. Välkommen Kribbe. Tack. Spännande. Kollat mycket videos men jag har aldrig varit med här. Nej. Så vi får se här hur det blir. Men vi har ju Kribbe och Jalle, två stycken som går under pseudonymer eller smeknamn. Som man säger. Sen har vi, ja, kanske inte helt 100% men jag tänkte säga Mr. 100%. I alla fall den här säsongen, Thomas och Rasmus. Det är andra inspelningen. Så det är vet. Ja, men Thomas och Rasmus har lyckats med 100% åt andra hållet. Så att, de lyser med sin frånvaro. Men Jalle är här. Mm. Och jag tänker att vi kör igång direkt. För mig skulle jag säga, om jag ska summera den första allsvenska omgången, och vi ska såklart prata detaljer, så tycker jag ju att allsvenskan börjar där den slutade förra året. Vi har för Stockholmslagen. Exakt likadant. Ja, Djurgården ser äckligt stabila ut och ser ut som ett lag som faktiskt kan vinna SM-guld. Bayern ser ut som ett lag som kan göra 17 mål per match men också släppa in 17 mål per match. Åh, AIK ser ut som Varberg. Ja, exakt. Bra, det var avsnittet. Ska vi gå härifrån? Nej, men om vi börjar i kronologisk ordning då. Det var väl Djurgården som var först ut av Stockholmslagen. Ja. Möter BP. Det är ju så här, att vinna mot BP är ju inte jätte wow. Och här har Häcken en chans. Vi kanske ska följa den. Romeo gör det. Är det Romeo? Assist av Larsen, tror jag. Fantasy. Lars Olof Larsen. Är Romeo som gör mål? Vem är den här snubben? Helt sjukt. Inte. Någon som alla Stockholmslag borde köpt kanske. Ja. Nej, ja, varför var det inte Sadik? Ja. Ja, det var synd. Fuck Häcken. Ja, kasta Häcken. Eller helt ärligt, vet ni vad? Det är bra Häcken. Kör på det. Sveriges bästa kontringslag, tror jag. Ja, efter att ha sett matchen igår så kan Häcken gärna få gå vinna guldet. För AIK kommer då inte vinna det. Det kan vi konstatera. Ja, men om vi börjar med Djurgården då. De möter BP och BP är ju vad BP är. Mm. Det är ju inte jätte... Det har varit ganska smart dock för att försöka hålla sig kvar, men det är ju inte ett bra lag. Alltså det måste vara BP:s högsta snittålder de någonsin har haft i Allsvenskan, tror jag. De är näst högst i hela Allsvenskan. Det är helt sjukt med BP. Alltså. De har mycket allsvensk rutin kontra vad de någonsin haft förut. Mm. Men det är fortfarande i sådär lag. Nej. De är inte jättebra. Men det som ska tilläggas om BP, Linnér, är alltså, jag trodde att alltså, han, var bra. Han är ju en gammal guldhjälte från oss, men sen är det ju mycket vatten där runt under de broarna, men han, det var ju hans sista liksom test här nu. Och han kommer faktiskt in och gör det jävligt bra. Han var jättebra. Alltså, hade BP haft en sämre målvakt så hade Djurgården gjort dubbelt så många hade mål. Hade de haft en division 1-målvakt hade Djurgården gjort 2 mål till. Ja, minst. Han har ju tre alltså, hög kvalificerade räddningar. Ja. Men det är väl lite det som är grejen om vi pratar lite Djurgården då. Så, varför är Djurgården så bra? Ja, Kim och Tolle känns ju som en välordnad maskin. Någonstans. Det ser ju alltid likadant ut. Det är väl det som är grejen. Och jag tycker att det finns många spelare som inte heller kommer upp i nivå, helt ärligt. Men det är alltid någon annan som steppar upp, det är alltid något som fungerar. Så att det är spännande att se i år om folk kan hålla sig skadefria och faktiskt leverera ordentligt. Men den enda positionen jag är lite orolig över är ju den som ska spela mittback bredvid Danielsson. Hur det kommer hålla med Lövgren eller Gracia mot bättre lag. Det är väl den enda positionen som jag är lite orolig över. Annars finns det hur mycket bredd som helst. Alltså halva truppen får inte ens vara med på bänken, känns det som. Ja, så alltså det är en fin bänk när man alltså kan slänga in Azor och... Men du också Odefall slänger in med bänken. Ska Azor starta? Alltså förra året, alla Djurgårdare pratade om honom som att det skulle liksom vara Isak-pengar på honom. Nu är han bänk. För mig, jag tycker... Jag sa ju hela förra säsongen, det är inget illa menat. Azor, jag sa vi gillar det. Det är inte det, det är inget personligt. Men jag sa, det är en okej allsvensk spelare. De skulle ha släppt honom i vintras. Men de hade inte kunnat få så mycket pengar. Jag tror nej, men så. Han hade väl vilja gå. Det hade ju varit det smartaste. Vad ska han göra nu? Som att han blir inte dyrare nu till sommaren. Jag tror att han är kvar för mycket i huvudet att han är bättre än vad han är. Ja. Det var ju till exempel, han gick ut nu efter och sa att han inte fått en förklaring till varför han inte fick starta. Så fick ju Bosse Andersson gå ut och säga att det stämmer inte. Han satt med Kim och Tolle i torsdags. Så att det är så här, och de tog avstånd från hans snack, eller det är hans kommentar efter. Så han gick ut och bad om ursäkt sen, tror jag. Ja, exakt. Och det blir bara så här... Eller blev tvingad att be om ursäkt. Ja, men det är ju så här märkligt att han ska hålla på så där. Och man vet att Kim och Tolle gillar ju inte sånt där. Nej. Så nej, men är inte det... Och det som är, han är bra mot lag... Europa, så, det är så, han är jättebra. Känd bra i Europa. För att där kan de få kontra.
Men om vi ska möta BP som står, alltså står djupt. Alltså jag tycker inte att han är jättebra på att slå sin gubbe. Jag tycker att han är inte jättebra avslutare. Så här, men jag är ju dock av teorin. Jag vet inte om alla djurgårdare kommer hata mig för det här. Jag tycker Edvardsen är sämst där framme. Jag har startat mycket hellre Azor. Jag tycker Edvardsen är en bluff. Ja, faktiskt. Alltså han är okej. Men han floppen. Är inte... Nej, men alltså han om... Så ta mot BP. Han har två bra lägen och bommar båda. Och det är det enda han kan. Mm. Om inte han är mål på det... Vad är poängen med? Alltså jag startar ju hellre Azor på en kant. Problemet är ju, alltså Edvardsen är väl, alltså problemet var väl samma förra säsongen. Det är ju målproduktionen. Mm. Alltså han gör inte de här matchavgörande målen. Han går inte in och liksom, i den personen så vill han ju liksom hålla, men gå längst fram. Men som anfallare så gör ju det genom att göra mål. Och det gör han ju uppenbarligen. Nej, och han är för dålig i längsspelet. Han är för dålig felvänd. Så han sätter honom också på en kant han kan springa. Mm. Så att, och som spelar ju hellre med Berg som falsk nya för att kunna få något typ av längsspel överhuvudtaget. Men om inte han sätter sina chanser, då ser jag inte riktigt vad mer han tillför. Ta Viken till exempel. Han kan ju göra en väldigt bra match utan att göra mål. Edvardsen kan inte göra en bra match utan att göra mål. Nej. För övrigt Viken, alltså, om det är någon som känner en bra frisör, skriv ett DM till Viken. Han ser ut som en hemlös alltså. Ja. Vad är det som pågår? Förlåt, det är en person på... en fantastisk fotbollsspelare. Ja, men det var det. Alltså det var det jag reagerade på. Han är mycket snabbare än man ser ut att vara. Ja, det är en grej jag reagerar på. Han ser inte snabb ut. Nej, det är sant. Men han är snabb. Ja. Men det är snabba spelare, de ser ut på ett sätt. Det ska vara liksom strumpor över knäna, snabba dojer. Han kommer ut med en som såhär, bibliotekariefrilla och ser seg ut, men nej. Men det är såhär, han och Berg kan vara... Men Berg, vad är det för spelare? Men han, och Berg, grym, alltså. Han och Berg kan vara bra utan att göra poäng. Medan Edvardsen, gör inte han poäng så kan han lika inte vara på plan. Men Berg är, alltså Berg är riktigt bra tycker jag. Ja, Berg är vass. Alltså, han kommer nog vara värvningen, att han kan spela åtta också. Ja. Gör att om vi alltså, man kan använda han lite om man spelar han som nia... och så blir lite trögt, vi får inte in bollen. Då kan man ta ut typ alltså Kylle eller vad som helst. Och så kan man köra Berg som åtta istället. Så han är bara så multifunktionell och otrolig. Jag tror att Azor kommer funka bra om han droppar Azor och går djupare. Alltså det som stör mest med Hugo, det är att alla spelare, oavsett vem de stoppar in, det är ändå kul att se. Alltså typ, så här, Findell ser ut som en fantastisk fotbollsspelare. Kylle ser ut som en... Så alla funkar bara. Alltså, Findell också, det är helt sjukt att han inte är dyrare i fantasy. Det var samma sak för han kostade 5. Ja. Och så gjorde han hur mycket poäng? Det känns som att han gör mål varje match. Jag ångrar så mycket att jag inte toppade. Jag gjorde det typ med, Findell gjorde väl lika många mål typ som Edvardsen förra året nästan. Men, ja, men han gjorde typ 5 tror jag. Men ja, han är vass. Men, och sen Mange gjorde ju en otrolig match i lördags. Och han har varit bäst i laget. Oh under, my god, hur? Under kuppen och allting. Så att så här, Mange var ju jättebra. Men han gjorde inga poäng, men han var jättebra. Han så bra. Alltså för mig, Mange är som de här pratade om, Durmas. Jag ser inte vad som är så jättebra. Nej, Mange, alltså det tar faktiskt emot. Jag har ju sågat Mange. Och jag har typ under hela hans karriär tyckt att han är en ganska liksom överhypad fotbollsspelare. Men, ja, jag tyckte tvärtom. Men mot BP han var riktigt bra. Alltså. Jag har alltid tyckt han låg bakom typ allt. Än fast inte gjorde den sista... touch, eller sista passningen och sista målet. Men han är alltså, ju grym på att göra hockeyassist. Ja, han är... Ja, jag vet, men han känns lite för slö nu. Alltså mot BP kanske det funkar. Jo, men det är därför... Men jag alltså, tänker, för jag tycker, alltså, när jag tänker Mange så tänker jag en av allsvenskans bästa spelare. Om du tänker på det, Mange fyller aldrig på i boxen och han är aldrig hemma i egen box. Mm. Alltså han går från typ... Han rör sig på 40% av planen. Han går aldrig in i straffområdet och han går aldrig hem i straffområdet. Jag så tror... att Findell springer och Kylle springer. Han står bara och dikterar i mitten. Alltså... Problemet för mig som jag har haft med Mange Eriksson är att djurgårdarna vill sätta honom uppe bland, alltså i det yttersta toppskiktet i allsvenskan där vi har kanske bröderna Gustafsson, Sigurdsson, alltså där uppe på den. Och där tycker jag nej, att där, han är. Nej, där är exakt. Alltså där finns en tydlig. Och vilket har gjort att när djurgårdarna hypar honom så mycket, då vill man försöka dra ner honom och göra han till Jeppe Andersen typ, alltså. Så. Men han det är ju en bra, det är en bra, alltså det är en bra fotbollsspelare och jag tyckte han var väldigt bra mot BP. Alltså. Han är otroligt nyttig för Djurgården. Men det där, vet du, han är liksom hjärtat i det där maskineriet. Ja, men det är lite grann, och jag är ju rädd för att när han försvinner, då blir det som när AIK tappar. Jag tror det största problemet med AIK i år är att bli av med Sebastian Larsson. För karaktärs, vem ersätter den? Ja. Men ingen uppenbarligen. Alltså, det kommer väl dit. Men... Jo, men Durmas känns mer gnällig liksom. 2-2. Ja, matchen är slut. Ja, men Djurgården är... De slutar precis där de... De fortsätter precis där de slutar. Ja. Och det var som var ganska spännande var att de tappade ju 3-0 i Europa och 3-0 i kuppen. Och kände så här, okej, vad händer nu då? Sen tror jag BP var en perfekt start. Mm. Ja.
Det jag däremot undrar är varför de sålde Lukas Bergvall för 10 bara. BP. Ja. Det är svårt för dem att få upp mer, tror jag. Ja, men det som är så bra för Djurgården är att han har ju redan massa klubbar som kollar på honom. Ja, alltså, så redan nu. Han behöver inte spela och han kommer gå för 50. Alltså, om han inte spelar någon match så går han för 50. Ja, jag har nu. 5 bra inhopp så går han för 100. Typ. Han gjorde målet i kuppen också, vilket också är. Mm, titta. Ja. Så att, ja, och sen har du ju Kode Falk, sen har du Rolke blivit klar nu också, så kommer från samma lag. Mm. Att, men det är frågan om så här, alltså, det är klart Djurgården ser bra ut, men alltså, Jalle får ont, vet du, kliar hela kroppen. Nej, men alltså så här, det är också, man vinner med 3-1 mot det lag som alla som kan någonting om allsvenskan har tippat tok sist i den här serien. Mm. Folk pratar om BP som lika dåliga som Sundsvall förra året, så att man ska väl inte dra allt för stora växlar, samtidigt som spelmässigt så ser det bra ut, men å andra sidan så släpper man in ett mål. Det jag pratade om förra veckan är att Djurgården är jättebra, men det där mittbackslåset är inte guldbra. Ja, men det är Löfgren. Är det, Löfgren är inte bra. Ja, men Danielsson är också, han är bluff. Han är bluff. Kolla vad han har gjort. Hur många, ska vi snacka bluff, ska vi snacka Milo? Hur många mästerskap har han skickat ut Sverige ur? Alltså landslaget till exempel. Det är landslag, det är inte samma. Det är inte allsvenskan. Han är bluff. Nej. Det ska bli mitt nya hatobjekt i år. Danielsson. Men Danielsson är bra alltså. Nej, Danielsson är... Allsvenska mått mätt är han. Bra alltså. Alltså är han... Är han, jag lovar, jo, alltså jag säger inte att han det är... Liksom, han är inte... 100%? Ja, det är han. 100%? Hur? Det är han. Nej, det är han inte. Jo, Milo är sämre än fucking Tihi. Tihi är i och för sig bästa mittbacken hit på försäsongen i AIK dock. Men ja, även igår var han inte bäst. Nej, nej, men... Löfgren förstår jag dock. Alltså, han, jag har svårt för jättemycket. Han lite, jag vet, men alla pratar han om han var jättedålig så bra. Igår. Han var jättedålig. Men hela lagen var dåliga. Ja, i och för ja, vi ska komma dit. Vi den stora, ja, men det är stora skillnaden för mig då. Men det räckte inte för Djurgården förra året. Så vad säger att det ska räcka i år? Det är det alltså så här... Nej, men alltså... Generellt, jo, men dit jag skulle komma är att man släpper in ett mål där det ser riktigt hönsgård. Ja. Alltså, så. Det var ju efter 3-0 så vart matchen. Alltså den sista halvtimmen var så tråkig. Men det är som säger, det är ett onödigt mål att släppa in bara. Det är bara onödigt. Ja, jo, alltså, och ett välfungerande Djurgården. Alltså som är 100%. Alltså SM-guld Djurgården. Så hade det stått 1-0 där så hade de inte släppt in det målet. Så kan det möjligtvis vara. Men SM-guld Djurgården hade inte släppt in det. Nej. Alltså så här, för då hade vi, alltså då har vi släppt in det, men i år och förra året så var det en del mål som var så här, Och det kanske är det som är den stora skillnaden, men den stora skillnaden för mig och anledningen till att jag tror att Djurgården kommer vara att räkna med, det är nog sättet man vinner på. För det finns också, om vi hoppar till Bayern som var ute och spelade mot Degerfors, ett Degerfors också som är ganska bottentippat, är väl typ tillsammans med BP och något lag till det lag som man tänker ska åka ur. Och Bayern har, alltså första 45 är riktigt svettiga. Ja. Alltså det är inte superimponerande från Bayern. De är ju bra på att skapa chanser. Men defensivt så ser du ju... Men det var inga typ superchanser lika, heller. Nej, det var inte. Det var mycket frustration. Men defensivt så... Alltså, Degerfors hade ju några riktigt, riktigt bra chanser. Ja. Dovin gjorde något fri... Där tycker det är mer hönsgård i det försvaret än vad det är i Djurgården. Ja, men Bayern... Jag vet Bayern inte. Kommer alltid vara Bayern. Ja, det är Kurzulus bättre än någon sån? Ja, det är. Nej, det skulle jag inte säga faktiskt. Det vill ni säga. Du tycker att alla är bättre än Danielsson. Nej, men det är, han har bestämt sig nu. Nu kommer han. Kurtulus kan bli bättre än Danielsson däremot. Ja, jag vet, men Danielsson kommer så nu. Ja. Också. Men Danielsson, det är typ som att säga... någonting, eller hur? Nej, men det är typ som att säga att Piotr Johansson är bättre än Lustig. Spelar ingen roll. Ja. Alltså, det spelar ingen roll hur dålig Lustig var. Han var ändå för bra för allsvenskan. Och så här, han har högre potential än Lustig. Ja, Lustigs potential dog för 8 år sedan. Skulle Lustig spela match imorgon är han bättre i högerback än Piotr Johansson. Om han skulle spela imorgon. Såg du hans, charity match för Celtic mot Liverpool? Han bara halkade runt, slog i skallen och grejer. Det var ganska kul. Men var det? Såg han, han var på AIK, ja, AIK Plus var nere på Karlberg för typ en vecka sedan. Är det sant? Ja, han saknade väl grabbarna lite. Mm. Ja, det är nog svårt att sluta spela fotboll om man inte läser liv. Jag tror att det är knepigt att hålla sig borta. Ja, alltså. Verkligen. Alltså. Men också när de slutar och egentligen inte är sämre än någon annan. Ja.
Jag är helt övertygad. Jag är nere och kollar på AIKs träningar ibland. Svär på allt att Hino Goitom hade alltså 100%. Alltså för allsvenskan, vi får fortfarande inte glömma att det är 23 rankad i Europa. Alltså Hino Goitom som har varit på den nivån kan som 40-åring gå in utan problem i allsvenskan. Han hade kunnat gått in i Varberg, Mjällby utan problem och vara en bra striker för någon av de lagen. Kanske inte för liksom ett topp 3, topp 5 lag. Då kanske det skulle syna igenom. Men bottenlag allsvenskan 100%. Ja, sen kommer baksidan dras varannan match. Men när han väl spelar skulle det vara fint. Jag tror helt Sebastian Larsson hade kunnat spela en sång till. Men jag tror han kände bara att det är över. Liksom. Jo, men fotbollsmässigt så är det ju där. Sen handlar det väl alltid väl motivationen. Sebastian Larsson kunde vara på plan bara för att slå frispark och hörner. Han hade inte behövt göra något annat. Ja. Alltså han har gjort nytta. Alltså, det var som när jag, typ när jag sista året som jag spelade fotboll, då kastade jag bara inkast. Det var det enda. Jag bytte in mig själv och gick och kastade inkast. Sen bytte jag ut mig själv. Ja, lägga till dock att det var typ i korpen då, eller? Nej, det var nog... Du var 7 samma dag. Ja, någonstans där. Här, men... Var det 7 man också? Nej, så då är det i fall inspark. Ja, det är inspark. Ja. Alltså det är ett bra avslut av Amman nu när han håller på att byta batteri på kameran där. Mm-hmm. Du har ju en backup-kamera. Ja, den har tagit sig någonstans, den här kanalen. Värsta grejerna här, mikrofoner, dubbla kameror, en klippare som också är bra framför och bakom kameran. Det händer grejer. Ja, det händer någonting. Men om vi ska gå till Bayern då, är det någon som var imponerad eller har vi något att säga om? Jag ska vara helt ärlig, jag har inte sett en sekund av varken highlights eller matchen. Jag satt på en pub i Halmstad och trodde att AIK var ett bra fotbollslag at the time. Så jag tycker Tech är bra. Han är fett bra. Ja. Jag kommer ihåg från kuppen, otrolig spelare där alltså. Ja, nej, han var grym. Herre. Jag satt och tittade, Bayern var faktiskt den match som jag såg. Djukanovic absolut, tror jag kan bli riktigt bra. Men var han bra? Men han var sämst. Han var så dålig. Han gjorde ett bra mål, men det som jag tror att han kan bli bra. Alltså, han är så här, du vet, när han fortfarande missar han bara svär för allting, han är så lack hela tiden. Han är riktigt så här, taggad men jugge. Men han var så dålig. Alltså jag satt och tittade, fram till han gjorde sitt mål så tänkte jag, jättefint. Hur, ja, alltså hans mål var klass, men jag tänkte, det måste vara fel träff. För han fick så många chanser, så många träff, alltså han hade inte ett träff, han kan inte gå förbi sin spelare. Han kunde inte avsluta, han siktade mot stjärnorna 200 alltså, gånger. Alltså han hade avslut som var, det måste, jag tror inte bollen landat än. Nej, alltså det var så, alltså, det var jag förstår inte om han fysiskt möjligt kan skjuta så, alltså den gick. Alltså jag har aldrig sett det. Nej, men han var faktiskt, han var urus. För jag tänkte inte så här, jag han här vill han jag se. Jag tror han kan bli vass alltså. Ja, kanske. Så han har den här, du vet, skallen. Ja, och han kommer ju till ganska många, han är 20 år. Och han kommer ju till ganska bra chanser. Och jag är ju en av dem som tror att det är mycket svårare att komma till chanser än att sätta dem. Så lära sig att sätta dem går det att göra. Jag vet, men du, till slut, alltså, du kommer, om du kommer till chanser, då kommer du börja göra mål. Däremot är det svårt att vara så att det kanske är någonting. Men det är väl just det här med Bayern, med att det känns för svängigt bara. Det är för många spelare som jag inte vet. Alltså, så här, vad är nu Saidi, nu har han väl bytt namn till Boda. Vad är höjden på Djukanovic, Boda? Men det är väl många som är frågetecken även. Erabi, alltså, Majed, alltså, alla de är ju... Vad kan det bli? Det men... Ja, vad heter han? Victor Nilsson heter han så. Vad heter han? Ja, är det målig? Joel Nilsson. Joel Nilsson. Victor Nilsson är han som vi jobbade tillsammans med alla. Ja, just det. Eller Victor Nilsson Lindlöf kanske. Ja, det kanske var han. Men det känns som att Bayern kommer ha matcher där de bara laddar ur och gör 5-6 mål. Men de kommer ju släppa in mest. Ja, men det känns som att de kommer ha ett gäng sådana matcher som de har mot Mjällby i kuppen också. Där det bara i kortslutning rakt igenom. De tycker det är kul att spela och så bara kör de. Men frågan är hur bra det går när det går dåligt. Det vill säga de här otprövade spelarna. Vad händer då? Om det låser det. Är de det här tunga laget som gör 1-0 i 85? Det tror jag inte. Det känns som 2-3-0 eller ingenting. Ja. Nej, jag tror inte att det är så. Däremot, så någon spelare som inte är gammal, trots att han alltid blir äldre. Dovin känns sådär. Alltså. Nej, tycker du? Ja, jag tycker Dovin känns bra. Alltså. Tycker han fladdrar en del? Eller? Säger Mio. Videl Zetterström är också fladdrig. Ja, skojar jag eller? Vadå? Jag tycker Dovin ser bra ut. Tycker han fladdrar? Ja, om vi ställer de två, alltså så här... Videl Zetterström, han är också fladdrig, men jag när jag kollar på Djurgården och på Hammarby så jag får typ mer lugn av Dovin än vad jag får av Zetterström. Alltså, men sen generellt så tycker jag att Zetterström har ju mer pondus i och med att han är stor som en jävla lagårdsdörr. Han gör också otroliga det ser spektakulärt ut när han räddar ibland. Jag gillar ju Zetterströms sätt att spela upp den snabbt. Han vill alltid spela ut den hela tiden. Absolut. Långa kast. Och det hade Bayern att känna ganska mycket på. Ja. De är snabba. Ja, men någon som inte blir äldre. Vi pratar om att Mange blir äldre. Sebastian Larsson har slutat. Goitom är för gammal. Men Nahir Besara. Ja.
Skrev nytt nu. Det är alltså, till 2025 tror jag. Han fick ett långt kontrakt. Ja, han är bra spelare. Det här är hans sista kontrakt. Så är det ju. Biden har väl sagt att du får det här. Om du vill fortsätta efter så skriver de. De gör väl som i Henok till exempel. De skriver ettårskontrakt då. Lira tills du vill. Vill du bli assisterande sen så kör. Är han 91? Kan det vara så? 90, 92? Han är väl 31 någonting sånt där. 32, tror jag. Jag tror han är som mig, 91. Ja, 91. Ja. Sjukt att vi samma ålder som börjar gå i pension med. Fan. Men alltså hans första mål är ju... Jag vet, med hela matchen så är han... Alltså, vem han gör så? Aktioner, ja, exakt. Men han har aktioner som bara är så här... Alltså, det är fint hur han rör sig, hur han alltså, spelar, länken... Alltså, jag såg inte honom, men hela grejen med honom också tycker jag att när han är ute i media, hela hans liksom aura, det känns som att... Alltså, om man kollar lite så som vi är inne på gällande Hammarby, så att det är spännande, det är ungt, det är liksom... Men han känns så jävla down to earth, han känns lugn, sansad, klok, allt bara känns som ett, som en jävla pappa över det där laget. Ja, han är ingenting att bevisa typ. Han bara, såhär, jag går ut och bara är så bra som jag är. Bara. Ja, 100%. Och sen älskar jag Simon Strand. Alltså. Ja, han. Det är, helt ärligt, det är den bästa spelaren som Bayern kunde värva. För att han ger dem lite personlighet. Du ska inte ha en fantasy Bayern. För det är gula och röda kortet. Ja, alltså han kommer få två. Han fick gult, tror jag. Nej, men han har väl aldrig fått rött kort någonsin? Jo då. Jo. Det var typ två eller tre. Han blev fan. Han sparkar ju alltid ner. Men jag tänkte han var liksom... Han fick rött kort, sparkade ner en kamera och blev avstängd i tre matcher. Det till förra säsongen, inte det? Nej, men han, alltså Simon Strand, det är perfekt för Bayern. Ja, man älskar honom i sitt lag. Alla kommer hata han, men han kommer vara perfekt för Bayern. De får lite karaktär. De får någon som kan bråka lite. Skydda de här snorna. Hur många säsonger han är allsvenskan? Det är många. Ja, det här var nice om Häcken kunde släppa in så att vi kan ta bort den där fantasy-nollan på alla. Ska vi gratulera Häcken till SM-guldet eller? Ja, det är dags. Det är dags. Nej, men alltså, hur går de från att ha... De säljer Jeremejeff och nu har de en anfallare för mycket som är bra. Ja. Alltså, tänk då, har de inte ens, då har de inte alla Kamara inne. För Kamara ska in i det här laget. Ja. De sålde Jeremejeff, för värvade ingen, men sen hade de allsvenskans bästa anfall igen. Alltså, jag tror att de snubbe som skulle till, vad var det? Rennes eller någonting i Frankrike. Men så, Sadik. Och sen så sket det sig sista minut. Så han kommer ju lämna i sommar. Ja, men de har tydligen en sån bra spelare. Var har han varit? Var kom han ifrån? Oj, nu blir det... Nu blir det trean här, va? Dålig passning. Sadik. Vänster. Bra. Jag gillar, respektera ändå att du tog avslutet där. Vi hade behövt poängen. Nej, men bra, men då ska vi tacka för avsnittet här nu, eller? Ja, exakt. Det var ju tanken, om det inte vore så. Ses i nästa vecka. Tack för att ni så glöm inte att prenumerera. Like, subscribe, allt sånt. Ja. Följ Mios kanal. Tack. Ja, vi blir kallade förra gången, var det många som sa så här. Det är tydligt att det är AIK-kanalen. Men då är det perfekt om vi skiter i det då. Exakt. Det är ju enda rimliga. Det är det jag försöker få lite jämbalans. Det är därför alla tittar. Varför har jag sparat det här till sist? För att ni alla ska sitta och titta här vad Mio och ska vi börja det positiva då? Han 20-årig anfallaren, vad var det för gubbe? För sig. Ja. Vad var det för gubbe? Ska vi börja med? Ska vi, alltså, jag vet inte vart vi ska börja. Han var, nej, men låt oss börja där. Vi kan börja. Ja, ska jag lägga ut texten om för sig? Han är ju en utav tre som vi har flyttat upp från U-truppen in i den här säsongen. Och kom ihåg när vi spelade in förra veckan och du sa, kasta de här tre unga, vi behöver inte ens prata om dem. Och vi sa, kanske vi visst behöver. Ja, det är bra att ni har någonting att... Nej, men så här, det roliga med honom innan då, han hoppade in istället för Gudetti i genrepet och gjorde två mål. Mm. Typ tre dagar innan den matchen så var jag nere på Karlberg, eller på Skytteholm och kollade på träningen. När han stod och övade liksom avslut. Och det var det sämsta jag sett. Typ. Jag trodde du skulle säga att det var typ det bästa du har sett. Alltså, han hade inte mottagning rätt, inte ett avslut på mål. Alltså, du vet, jag bara stod där och gapade. Vad är detta? Så. Och så tänkte jag på Twitter att det här håller inte.
Och sen 3 dagar senare gjorde han 2 mål. Och sen startade han igår och är AIKs bästa spelare. Typ. Ja, han var ju bäst på plan. Bäst i AIK i alla fall. Ja, ja. Okay. Så lugn nu. Nej, men så att, och det är väl, vi har ju haft, om man säger så här. Det har ju stått mellan han och Kaboy vem vi skulle låna ut. Mm. Och det tror jag, de har ju matchats lite. Och han har varit skadad för sig under försäsongen. Men jag tror att i sista, liksom, verkligen i sista läget så valde man att låna ut Calvin istället. Det var ju på grund av Helsingborg-matchen, tror jag. Ja, 100%. Så, annars hade nog, jag tror Östersund hade tagit en utav Calvin eller Fesai. Och nu fick de Calvin. Men hade det inte varit bättre att Östersund tog Fesai då? Nej, alltså när ska han spela? När Gudette inte spela. Ja, det är vilket kommer vara av varje match. För att, oavsett om det inte han startar, då måste ha någon du kan slänga in. Jag vet, men jag menar, du har Fischer som kommer spela. Och Faraj, alltså helt ärligt nu inför Norrköping. Faraj såg riktigt vilsen ut. Det var en av AIKs sämsta spelare igår. Oh. Alltså han är så vilsen. Han är bra på att ta emot bollen, men det händer inget. Nej, men han lyckades knappt där igår. Så att riktigt svag. Så att jag tror helt ärligt, om Gudetti är frisk mot Norrköping, jag tror man lägger gasen i botten. Spelar Fischer, han är sjuk bara, va? Ja, Fischer, Tia, Jige, Fesai. Jag tror inte det är helt omöjligt mot Peking på måndag. Bara trycker gasen i botten och blunda och hoppas typ. Ja, för det jobbiga är ju, vi snackade lite grann om det innan. Om det blir ett kryss eller torsk mot Norrköping och sen torska derby mot Bayern, då är det mörkt alltså. Ja, men det som är nu, nej, det är det. Brännan är safe. För det som händer nu, det är ju en helt annan diskussion. Det har ju varit en Manuel Lindberg och Ackerman gick ut i en live i AIK Plus idag för att de har fått så jäkla mycket kritik om att AIK är styrd av agenter och så vidare och så vidare och så vidare. Så att alla är förbannade på Manuel Lindberg just nu. Så att oavsett, alltså, om Gudetti liksom stukar foten, så just nu i supporterled är det Manuel Lindbergs fel. Alltså just då alla varit där, det är inte länge alltså. Nej. Vadå, vem? Manuel. Nej, han har ju varit vd längre. Och sen när Jure försvann så blev han ju tillförordnad sportchef. Men det här med, alltså det här som man pratar om då. Är mäktigt ändå att jag ska bara skicka in den, att på aktiv sittplats på Örjans vall igår så var Henrik Jurelius på plats som supporter. Alltså det är så jävla respekt. Liksom också typ bil eller supporter buss ner som nysparkad sportchef. Riktigt mäktigt faktiskt. Men en annan fråga. Ja. Durmaz. Ja. Jag fattar. Nästa fråga. Jag fattar att han är alltså så här, jag fattar att han spelade i en felaktig position igår. Eller, vilket jag säger. Men vart ska han användas? Alltså vad som är planen för honom? 8 tror jag. Alltså, inte han mer än 10? Nej, i Turkiet har han ju spelat typ 6. Det är så. Ja. Yeah. Ja, så alltså han var ju ytter. Han har spelat sexa. När jag såg han senast var han 8. Alltså. Ja, nej, men alltså en ytter. Ja. Han har spelat 8, han har spelat överallt. Men, sen, det är fortfarande tidigt. Han har väl precis fått en försäsong och inte spelat fotboll på 100 år. Om jag får gissa hur Brennan vill spela fotboll, så tror jag att om vi tar en sån karaktär som Keita, så vill de bara ha en sexa som städar. Och sen vill de spela med kanske en Fischer, Durmaz som växeldragande 2-8 typ. Så Fischer ska in där och inte bredvid Gudetti typ. Ja, det är där han är bäst. Offensivt då? Ja, men har du en riktigt bra sexa så är du hemma. Problemet nu är att vi har ingen sexa. Den sexan vi har, vi värvade från spanska 5:e divisionen. Där han inte platsade i liksom ett... Det är ingen som vet vad han spelar typ. Nej, han finns inte på transfermarknaden. Det går inte att googla honom. De sa det här idag, på riktigt. Ja. Alltså det är den här snubben. Agent, jag hade inte säga. Nej, men de sa att så här, hur analyserar ni spelare? De bara, den här spelaren har vi inte analyserat, för det finns inget. Vi tog hit den på provspel i 2 veckor. Det finns alltså ingen. Du kan typ hitta Mio på transfermark, men inte den här gubben. Bilal kan spela sexa. Ja, han känns inte, städ. Ja, men han är inte så... Alltså, han är en bra fotbollsspelare, men han är inte så stor. Nej, men jag tror så här, för att rädda upp det här till exempel mot Peking, så tror jag att vi behöver spela med... Vi behöver skikta triangeln på centralt mittfält. Nu har vi en sexa och 2 offensiver. Mm. Om vi vänder på det och spelar 2 balansspelare. Vi säger att vi skulle sätta både kanske Durmaz och
och Bilal som lite mer sittande i utgångsposition, då tror jag att vi kan täcka upp det. För igår var det ett jävla hav. Alltså, jävla vad de kunde... framför då? Ja, typ. För att de kunde kliva rätt igenom där för igår. För treback är, det är ingen snack. Det är treback. Alternativet är ju också som det diskuterats, i och med att vi har fyra jämnbra mittbackar. Vi har, alltså det är att lyfta upp typ en av mittbackarna som sexa. Jag tror helt ärligt, min jokerspaning är att en av de klokaste unga fotbollsspelarna som vi har är Robin Tihi. Och han som mittback, han är följsam, han städar och han sätter typ inte en fotfel. Jag tror inte, och han, jag tycker att på försäsongen har han varit tillräckligt bra för att starta. Vilket han gör igår, jag vet inte, märkligt att Sotte får bänken. Men jag ser det verkligen inte som en omöjlighet. Varför inte sätta honom? Testa. Speciellt när Keita är skadad. Ja, testa. Jag tyckte Keita mot Bayern första halvtimmen när han skadade sig så bra. Han skadade sig efter en och en halv minut. Sen haltade han runt en halvtimme. Jag tyckte han, alltså, han bryts. Alltså han... Ja, men det är det enda han... Liksom, ja, men det är hela hans, liksom, om man ska prata spider, det är det han gör. Liksom, så att, jag såg det innan på tvn, det var det ju, Durmas var mycket åt offensiva. Ja. Och så Keita var brytningar längst ut och typ inget annat. Ja. Nej, men det är bra att vi har fastnat i vad man kan göra. Så om vi pratar om matchen igår, för det var fint att vi försökte komma undan det. Och vi ska ha in Mio i bild också snart. Men så här, AIK ska premiärspela mot Halmstad. Vad är det? 3, 4, 5 tusen man som åker? 5 skulle jag säga. Det är 10 och 4 där, halva arenan är väl AIK. Ja, matchen blir ju försenad. För det, de alltså, hade inte. Helt sjukt när vi tar insläppet. Till, du vet när man kommer ut så här på bondarenor. Vi kommer ingenstans. Vi kommer i en match, alla AIK-are. Och så bara, vi kommer inte framåt. Då står det två vakter, alltså en flaskhals som är, vadå, 3 meter bred, så står det två vakter och släpper in 10 åt gången för att det inte ska liksom, och så de 3 pers som visiterar. Det tog så lång tid att komma in. Det är helt sjukt. Och men de har inte haft så där mycket folk sedan 2004, så det är 20 år sedan de hade liksom så där mycket. Jag tror det var det tredje högsta publiksiffran någonsin. Ja, och det, alltså så här, det var ju väldigt mycket optimism med all rätt. Alltså det är en ny säsong. Allsvenskan ska börja igen. Det är en ny tränare. Det är nya profiler som har kommit in. Och det börjar väl lite på uppvärmningen där när man så här inser. För det gick ganska snabbt från att det var Gudetti Fischer som skulle starta. Ja, det började ju viskas på stan att liksom, Fischer är sjuk och det började bubblas. Man började, oron kom ju liksom 2 timmar innan typ. Ja. Sen är det ju det som kanske har varit det största frågetecknet med Gnaget. Egentligen hela förra säsongen, men också kanske hänger kvar lite nu. Det är ju det man kallar spelet. Så att komma till chanser, skapa. Det ser ganska idéfattigt ut. Man möter ett Halmstad som har blivit uppflyttade. Tanken är ju, alltså, det är lättare att svälja en förlust där man så här, man har haft 10 skott på mål. Halmstad gör 2. Och sen hade slutar man. Hade mer boll? Ja, det är 70-30. Var det så mycket alltså? Ja, alltså, det kändes inte som det. AIK hade mycket boll, men det var ju noll chanser. Det hände ingenting. Förutom kring Fesai så tycker jag inte att det hände någonstans. Man kunde göra en gubbe. Ja, exakt. Han kunde gå förbi, men annars var det mycket så här, men långbollar, byta kant. Inläggen var ju inte kanon. Alltså Modestos inlägg och gick på första gubben hela tiden. Mm. Och inte förbi liksom. Nej, men så, alltså, så här, jag har... För att göra den här matchen rättvisa så när man ska sitta här idag, så jag har faktiskt kollat om matchen liksom med ett öga idag. Så deprimerande dag, hörni. Mm. Kan jag tala om. Men det som liksom så här, när jag var där så kände jag så här, du vet, att vi inte hade haft ett skott på mål typ. Men när man kollar tillbaka på matchen, Bilal ska göra mål. Alltså det är helt skandal hur en avlönad fotbollsspelare kan sätta den en meter utanför mål. Ja, när du får bollen liksom perfekt på rull på straffpunkten. Ja. Det är faktiskt, det är för dåligt, så är det. För Sarje är, vadå, en decimeter och en jättefin räddning ifrån att kvittera. Och jag kan säga så här, gör AIK, hade AIK gjort 1-1 där, jag tror, ja, 1-1. 1-1 är det då. Och fått gått in i paus med 1-1, då vinner AIK den här matchen. Problemet är ju när AIK kommer ut i andra halvlek så är AIK det bättre laget. Man höjer sig in i andra halvlek och liksom börjar etablera. Sen kommer 2-0 jätte
jätteologiskt när AIK är inne i sin kanske bästa period på hela matchen. Det är det som fuckar upp den här matchen. Men det är också ett sånt jävla dåligt mål. Ja, men på in. Alla plan. Alla alltså, här, gör fel. Typ. Det är så mycket misstag alltså, i det målet. Ja, där pratar vi hönsgård. Ja. Milosevic stannar upp. Alltså, han har en gubbe att markera på 40 meter. Ja. Och ändå så bara, jag ska inte spränga. Det är Durmaz som han bygger upp. Vem är det som slår passen? De bryter ju där. Durmaz. Det är Durmaz. Ja. Du kan, alltså sekvensen, du hittar misstag. Alltså. Ja, det är varenda liten del. Jag såg ju på den där kontingen att det är kört. Ja. Milo ramlar. Halit är tvungen att ta spelare som kommer där. Ja. Jag stod ju precis. Han tjurrusar ut på honom. Milo tar inte hemjobb. Jag står ju liksom på räcket precis där han slår inlägget. Så jag ser ju bara hela anfallet. Och så fort den passningen bryts så vet jag att det är 2-0. Liksom. Så att, deppigt. Men, alltså, jag vet inte. Om man ska försöka hitta någon slags greppa halmstrån och se några positiva saker så... Återigen som jag nämnt, ta med Fesaie som jag tycker har ett bra driv. Det syns så här, inga jämförelser i övrigt. Men kollar man på hur han rör sig, sättet han liksom löper, så är det ganska likt en annan kille som kommer från AIKs liksom, ungdomsled som det har gått ganska bra för. Sen är inte han en absolut inte en, alltså, lika stor talang som Alexander Isak, men man märker att Fesaie har haft Alexander Isak som sin största idol. För de rör sig på lite liknande sätt. Tycker det känns som att han inte är lika orolig som Faraj? Faraj känns som att han tänker för mycket. Faraj känns grinig också. Han tog ju sig jättemycket konstiga frisparker. Det känns som att man tycker att han är här uppe. Men så går det inte så bra att spela. Nej, jag tror att Faraj, det är bara lite jobbigt. För att han vill vara så bra. Men det är också hans klubb ju. Så han vill ju komma tillbaka och faktiskt vara någonting. Och så är han inte det. Och så är inte det något kul. Men ynglingen, han bara så här... Det är kul att spela fotboll. Mm. Jag tror att så här, om alla spelarna hade en tuff bussresa hem igår, så är det. Eller om de såg kvar det, vet fan. Men jag tror att nog den som har den jobbigaste bussresan hem är ju just Omar Faraj, tror jag. Eftersom att han med Fischer Guidetti borta, han har inte fått starta, han har fått starta på bänken en hel del. Nu när de två är borta så är det han som ska vara våran offensiva liksom, kraft. Det är han som ska bryta mönster, göra mål, vara den som tar tag i taktpinnen. Och våran fjärde anfallare kommer in och outchina honom med råge. Den måste vara tuff för att så här, nu krävs det kanske mer än en bra timme för att liksom för att cementera någon slags speltid, men när brännaren inför Norrköping ska göra ett byte med en halvtimme kvar, så är det nog inte helt omöjligt att han kanske ger Fesaie den halvtimmen före Omar Faraj. Så. Ja, det är jobbigare för Faraj än någon annan. Men han har ju nian på ryggen också. Ja. Alltså, det är så här. Ja, och investerat pengar. Men Fesaie vill flytta upp från U19. Alltså, Omar Faraj värvad från Levante. Alltså, ja. Så att, den är nog tuff, men sen återigen så här, alltså, det är AIK, det är premiär. Hur bra brukar vi vara? Alltså, förra året så satt jag i ett jävla tåg hem efter 4-0 i Prutten mot Häcken. Visst, Häcken var ju skitbra, visade det sig. Men då trodde vi att Häcken kom 11 i Allsvenskan. Så att man är ju van om något. Och förra året så åkte vi hem från Häcken och hade fått spö. Och sen hade vi Peking i andra matchen och grisade oss till en 1-0. Och sen var vi liksom bäst i världen igen. Så att nästa måndag när det är inspelning, då kanske vi är bäst i världen igen. Vi får se. Jag är bara rädd att Faraj har en till dålig match, så börjar sätta sig i huvudet och så börjar han bli bänkad. Och så kommer han aldrig igång igen. Så kan det mycket väl vara. Det känns liksom som att det kan gå väldigt fort. Eller så bänkar han och får 20 minuter och gör typ 2-0 mot Norrköping och sen rullar det på. Men Norrköping är inte så dålig alltså. Jag vet inte varför alla pratar om red flag på Norrköping alltså. De är inte så bra alltså. De har en spelare. Nyman är bra. Vadå? Totte är bra. Alltså deras offensiva Norrköping på pappret är bra, men det är ett jävla korthus det där alltså. Vi får se. Ja, vänta tills vi har 3-0 i arslet här nästa vecka. Ja, men jag tror vi kommer ha problem med dem, absolut. De kommer också från 1-1, Sirius. De är också revanschsugna när vi visar upp sig. Så. Satt i studio AIK för typ 4 dagar sedan och sa att AIK leder Allsvenskan efter 5 omgångar. Kolla nu när vi ligger på kvalplats efter 6 omgångar eller någonting.
Ja, då börjar faktiskt ropen komma. Nej, men så här, jag tror att man behöver vinna mot Norrköping för att inte Bayern ska bli en riktig sån där ångestmatch. Ja, fan, det ska vara den är tung då. Den är den bort eller hemma? Den är också hemma. Alltså, jag ser också det här. Det här scenario, det här har ju hänt förut. Piss i premiären. Storm runt AIK. Gris 1-0 vinst mot Norrköping. Spelet ser piss ut. Och sen har vi ångestmatchen mot Bayern. Kliver ut, bländande fotboll. Rullar ut Bayern, vinner med 2-3 bollar. Sen har vi, vad har vi efter det? Varberg? Då förlorar man. Värnamo. Toktorsk. Toktorsk. Det är absolut. Ja. Alltså, har ni scenariot här? Vi rullar ut Bayern med 2-0. Fotbollen ser skitbra ut. Tror man är världsmästare och åker ner 2-0. Riktigt hårt i prutten mot Värnamo. Och ja. Sen har man det där ambivalenta igen där man är både världsmästare och sämst i världen. Det är kul med känslor i fotboll i alla fall. Så är det. Men några av de bättre, helt ärligt, några av de bättre Gnaget-matcherna jag sett de senare åren är några matcher mot Bayern. Mm. Det är så här, alltså man har pratat om hur Hammarby spelar så bra fotboll, hur AIK spelar så tråkig fotboll och sen när de möts i typ allsvenskan så... Ja, men två matcher samma mot Djurgården om man ska börja där. Då helt plötsligt spelar jag vet, men då spelar inte AIK bra. Då vinner bara AIK. Det är bara att ni smälter. Alltså, det finns, alltså AIK de gör 1-0 efter 10 minuter och sen händer inget mer. Man bara hittar ett sätt att vinna matchen. Men varför gör ni alltid första målet efter en kvart? Jag vet inte. Så mycket. Det finns inget alltså, vi pratade om det här förra veckan. Vi kan ta upp det nu igen. Jag vet inte hur många gånger du kommer sitta här. Men hur känns det att det kan 27 maj, 28 maj, något av de två, 28 tror jag att det är, att det kan ha gått ett decennium utan att Djurgården har spöat storebo på sin hemmaarena? Decennium! Jag säger det. Vi sa det förra veckan. Sug på det uttrycket decennium. Hur känns det? Det är lång tid. Ja, det är inte kul. Nej. Det kan jag inte säga. Nej, det, alltså för mig är det också helt jävla otroligt. Det går inte ens att förklara, nej, tycker jag. För det finns så många matcher där Djurgården kommer in i toppslag och AIK kommer in i någon typ av mörkrets mörker. Det, finns så här, det spelar ingen roll i scenariot. Det spelar ingen roll ifall om AIK också spelat världens bästa fotboll och Djurgårdens sämsta. Matchen ser ändå alltid likadan ut. Mm. Du skulle säga repris de senaste 10 åren. Alltså, vilken match är vilken? För de är 1-0 efter 15 minuter och sen har Djurgården en del skott utanför. Mm. Och det är så, jag kan inte förstå det. Och det är jag blir lika... Jag vet inte om jag orkar bli arg längre. Jag blir bara... Det här älskar de som tittar nu. Nej, men jag försöker bara få ihop det. Ja. Men jag får inte ihop det. Det går inte att få ihop det. Nej. Det var som no du var inne på senast. Att senast alltså, de första 5 åren var de ganska dåliga. Yeah. Sen 2017 har de ju varit ett toppgäng. Yeah. Men vet du, nu är det ju bara sen, här alltså. Även om man säger så här, det finns inte mentalt i fotboll och så här, historia spelar, jag svär det spelar roll. Det är ju någonting. Vi får hoppas att historia spelar roll, för att om historia faktiskt, om det finns något i historien, då är det fullt rimligt att AIK förlorar en premiärmatch mot BK Häcken, eller på att säga, Halmstad BK. Ja. För att AIK förlorar alltid premiär. Det är alltid kassa i premiär. Jag tippar faktiskt 0-0 där. Jag förväntar mig inte en torsk, men... Ja. Jag är inte förvånad direkt. Alltså, när jag har kollat tillbaka på den här matchen, helt ärligt, så är det rättvisaste resultatet, om man bara ska se, så hade det varit 1-1. Ja, alltså, så kollar man... De har ett skott på mål. Ja, och det gör de mål på. De har Halmstad 1 i XG, gör 2. AIK har väl typ 1,5, gör 1. Alltså någonting i den stilen. Så att det är väl det rimliga, men effektivt... XG-Jalle, vad är det här för ny säsong? Skickat in någon annan, eller? Nej, men lite så. Fan. Det är bara... Alltså, det är tur att man sitter här nu och att jag kommer hem liksom 3:30 i morse från Halmstad. Att man är lite seg. Annars hade man varit mer förbannad. Jag är liksom lite för sliten för att vara så här. Ja, alltså det bästa är det inte lätt att bara känna också med Keita borta, Gudet inte från start, Fischer borta. Det känns som att det kommer bli bättre. Ja, fast men så här, det spelar ingen roll. AIK fotboll ska vinna mot Halmstad. Det håller jag med om. Alltså så enkelt menar, är det. Det är lätt att kanske övertala sig själv om att det blir bättre snart. Ja, jo, på ett sätt. Och jag försökte första 3 deppiga timmarna i bilen hem och övertala mig om det. Sen de andra 4, då konstaterade jag att nej, det spelar faktiskt ingen roll. Ja. Laget alltså, på banan är ju så mycket bättre än Halmstads. Ja. Det är ingen spel, även fast vi ställer ut då att vi har flera spelare borta. Det finns ingen i Halmstad som hade... Halmstads bästa spelare hade inte plats i våran bänk. Granat hade kanske fått hoppa in. Nej, men han hade inte plats i våran bänk. Nej, säg en spelare i Halmstad som hade gått in på AIKs bänk. Granat? Nej.
Han kan göra mål. Alamari kanske. Är det 17 eller? Nej, 24. Dörrvakten. Alltså vilken jävla dörrvakten. Ja, han var fin jävlar. I vad var det för gubbe? Men alltså jag älskar de här. Jag älskar det när man är så här, du vet, han ser ut som en dörrvakt men också med brasseblonderade frillan. Och det hatar man. Så drog han världens inlägg till första målet. Alltså det inlägget är så fint. Ja, men jag säger, första målet är fint. Man gillar de här. Ja, första målet är klass. Vad heter han i, han spelade i Mjällby? Han som var så jäkla stor. Han svarta killen. Akinfeje. Nej, vet inte. Nej, han forwarden. Nej, han som skulle gå till Djurgården. Alltså nej, du tänker på han spelade i Falkenberg, tänker du på. Det är den kralligaste. Ja, Peter va? Men jag älskar bara de här bondgängen har alltid någon riktigt... Han ser inte ut som en fotbollsspelare. Du vet, han är för stor för att spela fotboll. Ja, men han vägde ju så 103 kilo. Och så är de ändå bara så här bra. Vilket är så här kul. För det är inte fotbollsspelare som springer runt där ute. Men i de här bondgängen, det behövs sådana. Nej, för fan. Det var... Så här, slutorden med det här ska vi säga att det var kul att livet äntligen har börjat igen. Det var kul att vara ute på vägarna igen och få åka på borta match med goda vänner och dricka kalldryck och ha det trevligt. Det, så är det, oavsett. Och resa ner är alltid kul. Så man idiot som man är så kommer man ju åka på fler sådana här. Det är alltid frågetecknet i om hemresan blir kul eller inte. Och hemresan igår var roligt. Hemresan är ju blev också väldigt stannade. Kul när man vinner dock. Ja. Väldigt kul. Du vet bara allt. Det var, vi fick fortkörningsböter och det var allt. Vet, så här, du vet, piss på piss på piss. Ja, så kan det vara. Det var gnaget. Jag tänker vi avsluta lite, men du var ju lite inne på det. Men vad ger ni för det här? Alltså ryktet som går nu om att AIK styrs av agenter och att man är skyldig lite tjänster och att det är lite shady affärer. Det är ju inte första gången som... Alltså, som det kring transfers blir lite konstigt eller man undrar lite så här, vad är det här? Tror ni att det är att man spekulerar och lite så här, men adderar saker, försöker läsa in saker som inte finns, eller tror ni att det kan finnas något i det? Jag kan uttrycka mig så här. Det har skrivits liksom mycket, det är inte ännu ett rykte, det är inte en granskning. Det här har hållit på more or less sen liksom Björn Westerström. Det har varit interna utredningar, det har varit ditten, datten, bla bla bla. Och jag brukar använda uttrycket så här, när någonting luktar bajs, då är det oftast bajs. Alltså så, det luktar inte bajs av ingen anledning. Så. Och helt ärligt så har jag känt att det är någonting AIK som har luktat bajs ganska länge. Så. Och jag har väl inte riktigt kunnat sätta fingret på vad det är, men någonting luktar bajs. Så. Är det avsnittsnamnet? Ja. Det luktar bajs. Det luktar bajs, ja. Man brukar säga det är ingen rök utan eld, men ja. Absolut. Ja. Ja, men jag tycker det är, alltså, ja. Jo, men det här tycker jag är bättre. Det luktar jag, bajs. Du luktar illa. Ja. Det är väl, nej, men det är väl lite så att så här, man vet kanske inte riktigt var det kommer och vad som är sant. Eller och hur så här, illa det är. Nej, nej. Men någonting är inte som det ska. Så. Och jag tycker så här... AIK har idag, måndag, haft en live. Det går att gå in och titta på. Jag tror att det är släppt på YouTube nu också. Där de satte sig både Manuel och Ackerman som egentligen har fått liksom all skit i det här. Och det är väl bra på ett sätt att man går ut och svarar på liksom supportras frågor. Men problematiken är att man gör det i sitt egna forum. Där man själv hanterar frågorna. Nu är det ju live så man kan inte alltså så, men det är väldigt lätt i egna forum att sarga uta. Alltså så, och det var mycket det de gjorde. Satte på sig offerkofta i många frågor, sarg ut svar så. Vissa frågor sa de bara, ja, det här var dåligt, men anledningen till att de måste sätta sig där är för att de har duckat medier som inte har med AIK att göra. För att sen besvara frågorna i sitt eget media. Det jag vet inte, det är återigen, det luktar bajs. Så. Ja, med de orden och med bajslukten. Vi nämnde någonting i Malmö, eller? Att de är krampaktiga och får en billig straff och vinner med 1-0. Som typ alltid gör. Jag är så trött på den matchbilden i Malmö. Den straffen är ju dock solklar. Nej. Den är solklar. Ja, solklar är inte, men den, man kan inte säga... Men det ser alltid ut så här. Alltså, det ser alltid ut så här i Malmö. Jag är bara så trött på det. De får inte in bollen. Jag vet, men helt ärligt. Malmö var inte så då. Alltså, Malmö var ganska bra. Nej, men de får inte in bollen. Så spelar de roll. Vi har väl redan konstaterat vilka som vinner guld, eller? Ja, det är Häcken. Ja, bra. Vi har redan applåderat dem. Ja, den har vi redan gett bort direkt in i första omgången. Malmö får vi... Varför står det en flamingo intressant? Här? Vet du att det här... Att vi är swingers.
Ja, men det var det jag tänkte. Varför har vi en swingersymbol här, insåg jag nu mitt, ja, när vi har suttit en timme. Mio försöker få in oss. Ja, är det den här? Vad vill du ha med oss på, Mio? Han bjöd in i någon Facebookgrupp också. Ja. Jag får min flamingokort. Där får vi klippa bort kanske. Nej, får blurra den här hela avsnittet. Ja, låt den vara kvar. Det är chill. Låt den vara kvar. Den är fin här. Vad tycker ni om den här? Vill ni att den ska vara kvar? Bra. Det är lite av en ikon på min kanal faktiskt. Ja, men det är bra att du tar med den. Infiltrerar här. Och nu när vi reagerar på Häcken Elfsborg också. Jag vet inte hur mycket av våra reaktioner som kom bara med. Jag tror att vi var ganska stela. Ja. Men vi får väl se vad som kommer in. Du är ganska bra på att redigera där. Men tycker ni att Flamingo ska hänga kvar? Ska vi ha något namn för den? Kommentera nedan så får vi se. Ni som är kvar nu är ju de här 5% som brukar vara kvar hela vägen. Så att ni får chansen nu. Vi kan döpa, jag bollar upp ett förslag. Vi kan döpa den till Danielsson. Sleten, gammal, lite raglig och rostig. Den här rostig. Kan plast rosta? Ja. Vi säger här, trött och sliten. Bajslukt eller Danielsson är bättre än Milo. Det blir jävla skräpförening. Alltså, AIK, nu ska vi avsluta. Nu ska vi vara lite för... AIK är en jävla bluff. Alltså Norrköping, AIK är en bluff. Vi torskar mot Norrköping. Ja, och torskar mot Bayern. 0 poäng efter 3 omgångar. Sen är det, du vet, storm och tornado och hela grejen. Vet du. Ja, då är det avgå alla. Då kommer tweeten från Jalle. Då blir det någon strid i alla fall. Ja. Kan du i efterhand här, kan du ta upp det? Du vet, när vi har spelat in tre tillfällen och AIK precis har torskat mot Bayern. Då går du in på Jalles Twitter. Oavsett vad som står där, så bara ta tweeten avgå alla. För den kommer. Bra. Alltså jag var ju där redan igår. Alltså, vad skrev du, skäms va? Ja, jag skrev jag var inne på AIKs officiella igår och skrev skäms med 3 utropstecken. Vi var 5000 som åker ner och får se det här. Faktiskt. Men helt ärligt, det är fan det enda de ska ha med. De ska fan skämmas över den där insatsen. Alltså, så är det bara. Allihopa. Så. Bra, med det bästa AIK, Acke som får 0 minuter. Ja. Älskar Acke. Bra, med det säger vi tack så mycket för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera på kanalen och vi syns i kommande avsnitt. Så nu måste jag vatten.